Hej. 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 Alm här. Ja, ja. Eriksson. Nu ska vi se att inte lysa. Ja, hej. Ja, testa. Jaha, då överlämnar vi ordet till herrarna. Ja. Havserosionen, ett stort problem. Inte minst bland kommunerna i södra Sverige. Den mest drabbade kommunen, det är faktiskt Ystad kommun. Och den mest drabbade orten, det är Löderups strandbad. Hur går det med situationen där nere? Har ni liksom tittat lite olika? Ja, sen... kanske möjlighet att bromsa och förändra strömmar. Och sen vi gjorde det här besöket... När var det förresten? 1993. Efter det så har vi byggt ut... Så har vi byggt ut i Löderups strandbad 6 stycken så kallade hövder. Vi har fyllt ut sand och vi har gjort en lång rad andra åtgärder. Och vi har även gjort en lång rad åtgärder inne i Ystad Saltsjöbad där vi har planterat stranddrog och experimenterat med 5, 6, 7, 8 olika metoder som finns patenterade på olika håll i världen. Och nu samarbetar vi med 6-7 länder i Europa. Det här med att bygga upp på andra ställen, det är helt riktigt. Sanden försvinner inte. Den hamnar någon annanstans. Så tar vi just Löderups strandbad så rör den sig österut. Och den stannar utanför Sandhammaren. Sandhammarbank som är väl undersökt långt ut i havet. Där finns en av de största sandmagasin man känner till nere i vattnet. Där finns 1 kubikkilometer sand, om man bedömt 1 miljard kubikmeter sand. Och det fylls på hela tiden från båda hållen så att säga. Eroderade mer nu i Löderup? Fylls på hela tiden från båda hållen så att säga. Eroderade mer nu i Löderup? Det har stannat upp eller? Tack vare hövlorna så har det stannat upp. Det har inte blivit så att vi fått en ny strand. Nej. Men det lägger till och... Men du har inte ätit av några mer tomter, inga mer hus? Nej, alltså. Nej. Det har inte skett. Däremot gör vi mätningar årligen ute i havet. Och vi ska göra vissa specialmätningar med flyg nu i höst också. Och då visade det sig att det går lite fram och tillbaka. Men utanför hövderna, på djupet, där eroderar det. Så att havet tar på djupet, så på sikt så är hövderna i fara. Det är svårt att få ner politikerna. Reinfeldt, det är ett år jag har hållit på med honom. Statsministern har tydligen varit där, jag har varit där, så det var inte så dåligt tycker jag. Nej, så att... De viktigaste var. Ja, men jag kan inte göra så mycket mer än att... Erling, vi nämnde det här med... Erling nämnde det här med att vi döpte ju den ena hövden till kungahövden. Så att det... Och de andra? Ja, det är ju också. Nej, det blev Kristershövd den andra vid sidan om kungens. Men så kungen har ett stort ansvar där nere, så att det gäller att komma ner till strandbaden och titta till sin höv någon gång. Ja, det får vi återkomma den gången, passar nästa den där. Men detta är alltså vårt stora miljöproblem framöver. Samtidigt vill jag också passa på att tacka kungen för det visade miljöintresse. Och i miljöintresse har funnits erosionen och växthuseffekten. Och det har jag lagt märke till, så att fortsätt gärna i samma takt för att vi lyssnar på detta och landshövdingen också. Vi får fram lite imorgon också. Ja, nu ska vi hem och studera, eller hur? Jo, ja. Precis, vi kan ju höra den nästa gång. Kan vi växla ord om det sen? Okej. Kan vi få en tack så mycket. Jag tror att tack så mycket, men den är tillräckligt så det inte räcker. Ja, vi gör. Tack. Tack. Okej, tusen tack. Ska vi ta någon bild så? Ja, det tar vi hela tiden. Ja. Om vi inte lyckas med det här så vet jag inte. Okej, tack. Tack.